Gersic. Lyfter in, tittar alldeles öppet här inne. Ja visst! 1-0 Örebro! Och självklart är det Martin Broberg av alla som slår till igen. Den speciella målskytten den här hösten. 10:e allsvenska målet. Efter ett fint anfall, en bra passning in i offensiv straffområde. Och ingen hade rejäl bevakning på Broberg som fick stå ganska fri och slå till. Igen får vi säga för ÖSK. Ja, det var ett väldigt bra avslut. Ja, det var det. Här fyller man igen på med mycket folk fram i straffområdet. Och han kommer in tidigt men får ändå stå kvar där. Ingen bryr sig direkt. Dålig kommunikation i försvaret. Riktigt, riktigt jobbigt att se för Andreas Alm såklart. Att han får stå så länge så ensam i straffområdet. Sen nedtagning och avslut är riktigt bra klass. Enormt självförtroende såklart. Och Gersic som prickar honom. Ja. Nej, han är inte misstänkt.